här och igår var det match. Nu är serien igång. Ja, det var roligt. Eller, de kämpar bra. Mora. Ja, det är... Välkommen till garderobsavsnittet. Men... Sluta. Förbannat. Nu är det Robban igen. Sluta ring. Har inte det mycket att göra. Just det. Välkommen till garderoben 2. Nej, det är för fan tredje avsnittet. Nu är det roligt. Full fart på matcherna. Från början till... Men sluta ring. Inte tid. Rob. Ja. Matchen. Men. Tänk. Det är svårare. Ja, det är Ingmar egentligen inte tid. Men prata fort om det går bra. Ja. Ja, jag vet. Gratis. Ja, vad fan håller du inte på moder då? Vad fan kan man väl byta laget? Vad jävla slut? Håll på eller rätt då? Ja, visst. Ja, jag vet att det är Vasalopp och det är... Den kommer träsk. Jag kan inte komma till. Rolig heja klack och låta så. Heja, heja, Moa. Jag känner något mjukt. Fy fan. Ja, grattis då. Det är en där till er. Sen kommer vi vinna. Vi är jämnt. Ja, när slutar jag dela ut maracas och dagen såg. Här slår man. Ja, hej. Här var Robban. Ja, han var bra kärgan nu i alla fall. Ja då, nu är det som där. Nu fick Mora hit den här en match och det... Fan! Det är positiva med det. Det är att det blir en lång matchserie. Party, party, party. Ja, ja. I alla fall går dagens match. Jag har lovat att jag ska dela ut lite maracas till den bästa händelsen på hela matchen runt om eller någonting. Och så dagens sågning. Mm. Vi börjar väl med... Ja, vi börjar med sågningen. Sågningen är då så att dagens sågning, alltså matchens sågning, tycker jag, jo, för fan Mattias Lassen, hur i helvete kan man skjuta så där jävla löst? Va? Det är inte Hockeyallsvenska nu, vet du. Det är inte Rosa Panten du möter och Gryt Gryngby eller vad fan de heter alla nere där. Nu måste det smälla på. Hur fan ska Atte kunna ta den där pucken? Han funderar, han vad menar han allvar? Ska det vara ett skott från blåre? Han lät den där gå han bara. Jävla skitskott, Lassen. Kom igen, dra på lite nu för fan. Nu är det ju för fan slaget om Siljan. Då ska det smälla, Lassen. Dagens sågning är Mattias Lassens slagskott. Herregud. Skärp till det för fan. Dra på lite så var... Så inte Atte bara står där. Ja då, nu lämnar vi sågningen. Maracasen ska delas ut. Jajamän, dagens maracas. Och vem utmärkte sig mest? Jo... Ja fan, 7600 vitklädda. Dala dans, dala dans. Och ni jävlar hur vi kämpar. Och jag har aldrig sett så mycket tacklingar. Det var kolsvarta ögon i läxingarna. Fy fan vad ni kämpar. Men nästa gång, nästa match, försök läxingar. Och kan inte bara tackla sig. Skjut något skott på mål. Det då kan vi mål om man skjuter. Så jag har gjort en liten inför match 2 låt. Nu får de vara tyst. Det här är genomtänkt. Kämparna läxan. Och gör lite mål då. Gör lite mål då. Och den som har gjort mål.
Han har säkert fått en passning och den som har passat ska även hyllas. Men inte för mycket, för det är målen som räknas, fast de spelar i samma lag. Fast man får även poäng för ett assist. Men skjut hellre i första läge, för då är det stor chans att det blir mål. För gör man mer mål än motståndaren, då är man mycket bäst. Hej Alexander.